i alla fall för mig ganska okänt bilmärke. Mm, Lasalle, ja. Precis. Lasalle. Ja, som var Cadillacs egentligen budgetbil. Mm. Inte budget, men de ville positionera den lite under Cadillac som var lyxigare då. Och det är ju ganska kul. För när man närmar sig den här bilen så kände man sig, så kändes det lite som att, alltså du vet, det var ju en nedvevbar sån här mellanruta och det var gardiner och det känns ju inte riktigt som det är någon en budgetbil på, nej, det sättet. Och, men svensk, den är ju såld ny i Sverige och de svenska ägarna av de titlarna som var där efter, för det var Freys Hyrverk som köpte den först. Ja. Målare och vad det var och sånt. Alltså det kändes lustigt att veta eller förstå vad, för att det är ju... Det kanske var en väldigt snabb prisfall. Ja, det kanske det var, men det är ju, det är en sån här sjusitsig. Det har ju två fällbara stolar i mitten där, ja, till exempel. Den ryker lite mycket där. Det är ju en frostplugg som har gått. Trodde de. Men den har ju stått längre. Den har varit, det här är ju från då Sparholms samlingar. Aha. De sitter på mycket skojiga fordon där. Mm. Här ser vi i bakgrunden en annan bil som kommer. Det är en sån barockängel ska också säljas därifrån. Ja. Och då, men titta, men den, någonstans, någon gång har den då renoverats. Förmodligen av Rodins i Trollhättan. Alltså exteriört, lacken. För det fanns en offert i papperna. Just det. Ifrån Rodins. Så jag antar att den är gjord. Och den är ju aldrig registreringsbesiktigad. Den har ju fortfarande gamla S-skylten kvar. Mm, mm. Den senast var då i Värmland. Väldigt vacker färg tycker jag. Ja, den är ganska fräck sån farfarsbil alltså. Ja. Och som är en god V8, sidventils V8 då. Som... Vad är det för inredning? Är det där plush? Ja, det är plush som i den här fallet, den är orörd. Mm. Och den behöver nya mattor, den behöver en översyn av inredningen. Och den här frostpluggen då, men sen den startade ju lätt och så. Alltså den bromsen, den känns okej. Okay. Det är som att köra en sån. Jag har alltid funderat på när man kör såna här bilar från den amerikanska bilar, så känns det som att alla hade samma leverans av pedaler. För de är alltid likadana. Det känns likadant och växelspaken, att alla amerikaner, den här, exakt samma känsla. Mm. Jag körde min gamla brandbil, min gamla Ford brandbil från 46. Det hände inte så mycket, så att säga. Bygger en Lasalle på Cadillac-teknik? Ja, det är det ju på ett sätt naturligtvis. För de hade så mycket differentierade bilar, fanns det ju inte. Nej, precis. Men den skulle bara, men den skulle positioneras som ett billigare alternativ, helt enkelt. Och Lasalle låter ju nästan lite coolare. Ja, det är ju ytterligare, Cadillac är ju ett franskt, ja, det här är också namn, och Lasalle, ja, också, så ja, att man tyckte väl att franskt ska, ja, vara. Och Louis Chevrolet heter han inte så, Louis. Men att göra ordningen här, fint, jag såg att det fanns en till sån här i Sverige med samma färgsättning, den såldes på andra ställe för några år sedan. Mm-hmm. Men en sån här, den här bilen kräver ju inte mycket för att få ordning på, de som kan hantera sån här. Det finns ju de som är specialiserade på den här typen av bilar ju. Mm. Och jag tror också att intresset bland dem, alltså intresset har förskjutits över generationen lite. Jag tror att det finns unga, förhållandevis unga, som är intresserade av den här typen. Vi stiger lite upp i pris för att, jag menar, kolla på A4, T4, de har gått upp. Den, ja, okay. Och sen som gamla Chevy och Cadillac, de 30-40-tals, de är, ja, ja, på väg, men Lasalle är ju, det är ovanligare. Mm. Och det är lite mer... Det är lite som att köra Bentley istället för Rolls. Mm. Va? Ja, det var en bra liknelse. The modest man drives a Bentley. Precis. Mm. Och ni ser att den behöver lite kärlek i interiört. Jag tycker det är vackert. Ja, och det här, han satt då. Chauffören satt ju på skinn. Ja. Medan passagerarna satt på plysch. Ja. Det var väl lite då, det var lite mer arbetar... Skinn, precis. Så, ja. Det fanns ju ingen vinyl så. Fastighetsmätarna fastnas på 90 km/h. Det är någon som har toppat den där, känns, ja, det, ja, precis. Ja. Det var bara klarare. Låste det sig. Sen hade man den här förtänning och sånt. Och så det här plyschtaket var det också. Men rutan, det är en rutan. Och den vågade inte veva ner, den satt fast. Så den, man får nog vara lite försiktig där. Adjustment. Ja, antagligen. Ett av handtagen var lösa. Och så är det inget satt på den sidan. Det ligger in under framsätet, så ligger massa delar, ja, interiöra delar. Och så att den som tar tag i det har
Men det har ju en vacker kaross att bygga. Alltså en bil som ändå mekaniskt och karosserimässigt är fin. Där ligger mycket prylar. Precis. Ja, en spännande bil.